4 ägg, 2 äggulor, 4 äggvitor. Bam. Just nu är vi på ett bootcamp med laget, årets första. Tanken var att vi skulle samlas allihopa tillsammans så att vi spelar första placken tillsammans och inte hemifrån. Så det är ett bootcamp helt enkelt. Mycket ses. Min ambition för det här året är definitivt att vara det bästa laget. Jag tror alla lag har den ambitionen, men jag tycker vi har gjort det bra under 2018. Vi tog inga titlar, men vi visade att vi är nära någon form av stabilitet. Just nu gäller det bara att komma över den här sista skuttet. Så ambitionen är att vara det bästa laget det här året. Skillnaden det här året är att när jag kom in 2018 så var allting nytt med spelare och började från scratch. Skillnaden nu 2019 är att vi kommer in med ett lag som där vi har jobbat ganska hårt under 6-7 månader. Vi kommer in och fortsätter och jobbar mer på detaljer. Det finns alltid något nytt att lära sig, så att jag tror att det är den största skillnaden, att vi har en grund. Nuke. Vi måste slå Astralis på den här jävla kartan. Nuke. Rem 3. En spelare som är med på mig, om det inte är mitt lag, jag skulle säga Nico från FaZe Clan. Han imponerar. Största minne definitivt är Major-vinsten i Cologne. Jag har alltid drömt om att vara en pilot. Jag älskar flygplan och allting kring det. Det är väl det. Till alla våra Ninja-fans där ute vill jag tacka för all supporten 2018 framförallt. Det var lite upp och ner. När det var som värst tror jag att vi hade en skara av fans som hörde av sig ganska ofta och fortsatte pusha oss som lag. Det var väldigt skönt. Sen när vi började vinna så började fler och fler höra av sig, vilket är vanligt. Oavsett när, under vilken tidsperiod också, under 2018 så har vi fått mycket positiva kommentarer. Jag hoppas att det kan vara positivt under 2019 också. Så vi kör på. Det är inte bara ett lag på 5 spelare och en coach, utan det är fans också. Alla. Till alla ni nu där ute 2019. Kör vi. Extrafy. Esports equipment built on experience. Designed in Sweden by Ninjas in Pyjamas.